Så, god morgon och hej alla ni där ute i stora vida världen. Idag är det söndag den 30:e, det är inte alls någonting med 20 utan det är 30:e. Idag så tänkte jag vi skulle prova att provköra drönaren. Jag har inte hunnit gjort det än. Jag har ju bara beställt den och typ startat den upp det här. Sen har jag lagt bort det för jag har ju jobbat det här typ hela tiden. Och beroende på, jag har jour den här helgen, så beroende på om jag blir inringd på jobb eller inte, så kommer det här kanske bli en lite lägre eller, sorry, kortare vlogg. Jag är fortfarande lite trött, jag har varit en lång vecka full utav arbete, så därav har jag inte hunnit köra drönaren någonting än. Så, och så plötsligt tänkte jag att vi kanske skulle bryta och träna till Volvo och se om väder håller i sig. Det kanske skulle bli regn idag, kanske inte, jag vet inte än. Så, och i slutet av dagen så har vi en plåtning inplanerad med en gammal polare till mig. Så vi ska ju kanske dra iväg till studion, eller om vi kör utomhus, det får vi se. Men det blir senare idag. Så, det jag tänkte göra nu är i alla fall att jag ska äta frukost. Och så sen så får vi se vart det bär iväg. Hej. Nu kommer den här lille tjejen också. Min förnuvarande olydiga bovel som hoppar upp på köksbänken i hopp om mat. Goddammit. Just det. Jag kan ju visa till honom vad jag äter till min frukost också. Nej. Det var en bit av också här. Syns i köket. Så, det jag brukar käka till frukost är, jag håller på att småräkna kalorier mellanåt. Och för att just göra enkelt så har jag konstruerat en egen frukost som jag brukar käka. Och jag brukar räkna så här fett, protein, kalorier och hela den biten. Så det jag käkar till frukost i dagsläget är, jag har lite frukt, jordgubbar, äggvita, havregryn. Och så brukar jag blanda i lite protein powder, omega 3. Det här är bara en PVO som står sen förut som jag brukar käka innan jag drar med träna. Så att jag tänkte vi blanda upp den här, så får vi se vad vi kommer fram till då. Och någonting som är viktigt i det här, det är ju själva mängden jag använder också då. Så mycket smidigare så bara blanda i en sån här liten shaker som jag har haft i min gamla mix, men den funkar bra. Jag brukar ta typ 60-70 gram jordgubbar. Alltså det är ganska lite kalorier i jordgubbar, så det är lite skärving roll, men det är väl bara, ja, det har gjort. Funkar bra. Och sen på det 64 gram havregryn. På det lite protein powder. Den här var, jag tror att det här är en sån här cookies and cream smak, så det blir faktiskt gott när man mixar ihop det och steker det på stekpannan sen. Ja, 32 gram av det. Så! Någon som kommer i trapphus så säger hon till direkt när det är fröken. Flytande äggvita, praktiskt. Man slipper de här illaluktande äggskalorna i komposten, så jag tänker det här var enkelt bara, så säljer de på billigt sätt. Billigt så. Ja, billigt. Du. Jag såg att Star Nutrition har de här, men de kostar ju multum. Då hittar de på Willys för typ 25 spänn stycken. Och så det var en liten dealbreaker. 330 gram ish. Jag brukar dela upp den här flaskan i så här, tre frukostar, så det brukar funka bra. Så, sen är det bara att ta stammixen, dra upp där och sen så åker jag ner i stekpannan. Det är min frukost. Det var otroligt bara för att få det lite enkelt och inte fastna i stekpannan. Bara lite. Så, sen slår vi ner det här bara. Så, ganska enkelt nu. För det här var stå och puttra på tills det är klart. Och det absolut viktigaste på hela morgonen är ju kaffe. För er som känner mig så vet ni om att kaffe är ju typ min religion nästan. Och nu har jag gjort så här att jag kör nästan bara pour over. Och med alla mina små tillbud. Den här hör inte till köket i vanliga fall, jag bara hade den nu bara för att ställa kameran på. Men, amaretto, Irish cream, så har vi bakom för. Vina, after eight. Det här tror jag är, jag tror att det är lemmelkaffe det där. Och sen kom, syran var lite snäll och kom med det här. Jag har inte provat det än tror jag. Kanske ska köra någonting sånt då. Så under tiden som frukosten står på spisen och puttar, så tänkte jag vi slänger ihop lite pour over kaffe i sådana fall. Så idag får det nog bli after 8 tror jag. Den är rätt nice faktiskt. Och som här nu så brukar jag ta 7-8 gram per 1,5 deciliter vatten ungefär. Så, och jag vill bara en kopp på det så det blir väl 14 gram kaffe. Men, nu gör vi kaffe. We'll be right back.
det tror jag kaffet börjar på bli klart. Det ska bara rinna ner där. Och så min frukost står och puttrar på spisen. Och den är också snart färdig. Lill Sara, min lilla rottis. Hej! Sara har också fått mat. Så nu är det bara jag kvar som ska käka. Och sen blir det off we go. Se om det blir något väder så vi kommer ut och flyga till drönare kanske. Så, nu är vi klar. Vi ser hur det smakar. Nej, det är gott. Det är riktigt gott. Så! Breakfast! This is ready! Och den här frukosten består av 654 kilokalorier med 65 gram protein, 39 gram kolhydrater, 23 gram fett. Så nu tänkte jag bara suga i med det här och så sen sitta och ladda upp drönarbatterierna. Se så att vädret håller i sig. Kanske be oss ut och provköra den lite grann så for the first time. Så nu ska jag käka, syns om en stund, ciao! 2 hours later. Change of plans. Nu kommer regnet säga så det kommer inte bli någon drönarflygning nu. Så jag har bara kört igång i tvättmaskin för att tvätta kläder. Det var typ roligt som händer nu. Och sen så ska jag åka iväg med min syster med Vove för de ska vara lite hundvakt. För as you know, jag kan fortfarande vinka på jobb. Så jag vet inte, planen sprack lite. Plåtningen är fortfarande inbokad. Om regnet håller i sig så kommer vi förmodligen vara i studion och köra. Så just nu tänker jag bara dundra iväg bort till min kära syster så ska hon få hänga med Bobbe lite grann. Syns det där? Okej, så nu är vi tillbaka i mitt vardagsrum igen då. Och den här dagen har ju gått noll som det skulle planerat. Det var ju drönarflygning som jag tänkte på. Och så var det ju plåtning som jag tänkte på. Och så tränade jag till hund. Och det har ju blivit typ piss, vänta, hold on. Ska jag ställa ner er i så. Ja, det var ju tänkt drönarflygning och hundträning och plåtning och ingenting av det här har ju hunnit blivit av. För det har ju börjat spöregna så att det blir ju inget av med drönarflygning för jag vill inte ha vatten i min Mavic 2. Det hade varit jävligt synd om nu när jag precis har köpt den. Plåtningen var ju lite sisådär att den var inte... Kan du sluta och plinga? Jeez, motherfucker. Plåtning. Vart det sådär, det vart lite stressat och så känner vi liksom att nej hörru du, blir stressad plåtning kommer bli en dålig plåtning. Så vi skjuter på det lite grann, det var polet Sebastian till mig som skulle bli plåtad. Så jag har en ganska frän idé om vad man ska kunna göra för någonting. Så vi kommer komma tillbaka till det sen när det faktiskt blir dags. Hunden är inte här, hunden är hos min syster, de ska vara hundvakt. Och barnen där vill ju jättegärna vara hundvakt åt lilla Sara så att hon får vara där ett tag till. Så det kommer inte bli någon hundträning heller. Så nu blir det typ ett soffhäng och film med en polare så länge. Så jävla dålig dag det här blev. Däremot har det fuckat ut igen på jobbet. Jag har ju jour den här helgen så att det har ringt lite grann fram och tillbaka och styrt upp på. God, shut up! Så ja, det har gått till sig nu i alla fall. Så nu är det lugnt. So far so good. Så jag hoppas att det håller i sig såhär då. Så nu är det väl typ bara soffhäng, chill lite grann och sen ska jag hämta Bove. Så jag vet inte, om regnet avtar lite grann så kanske vi går ut på gården och kör lite grann så får vi, kan visa lite om det då. Men so far så har det inte blivit om någonting. Så, vi tar lite break här. Och så fortsätter vi det här om några dagar igen. Eller kanske imorgon eller imorgon eller någonting när jag inte jobbar. Och sen vi får till den här skiten då. Så, men until then. Hurra, hörs, syns. Ciao!